Alltså, mannen, myten, legenden. Nu har vi äntligen ett game tillsammans med en av de stora. Vi hade skitkul, slirade omkring igår kväll i Fortnite. Jag hoppas att ni gillar detta gameplayet. Enjoy! Ja, vi kör här, uppe då. Ja, okej. Jo, ett annat team såg jag. Så att lite... Eller du, jag har någon med tusen alltså. Har du? Ja. Ja, jag har inga vapen, men jag har granater. Ja, du, jag domar, rock. Jag hjälper dig, Jag fick han, Jag har inget annat. Slå ihjäl han, slå han. Nej! Hans polare är i det andra huset, tror jag. Nej, det, jag tror han är döda. Jag tror han som... Det är en i detta huset som är till höger nu. Ja, nu kom igen, nej, ett slag till. Okej, okay, jag tar vänster, ta höger då. Här. Nej! Va? Han hoppade över oss! Åh, jävlar! Kolla, det är proffs! Åh, yes! Vänta, vi måste... Dansa. Jag ska inte till kaxa. Man är ju skitbra. Alltså, så, det är folk där. Tillbaka till mitt hus då, för jag har inte låtit färdigt här. Jag tror det alltså. Hade du Rocket eller? För jag tror det var fienden som hade. Nej, jag fick upp den i första lådan och så sa du att det var någon inne, så jag bara in genom fönstren. Shit, vad sjukt alltså. Savior. Klockret, jag körde pickaxe i mitten med den här snubben alltså. Jagar han runt halva banan. Det är inte bra för någon av oss. Nej. Dåligt beslut rakt igenom alla. Det är en på baksidan av oss. Är det? Va? Hur överlevde han? Är han closare? En är knockad. Hans polare är här med. Jag har ingenting att skjuta med nu. Jag har en pistol, han är låg som... Lös det. Ja, han är precis där framme, 105, gömmer sig. Där dog han. Nice. Nice, som fan. Är det någon som skjuter på oss eller? Är det någon som skjuter på mig? Jag vet inte från var. Ser ut som att vara Southall. Ligger en Doig där nere, eller en Douglas. Du, jag tror, ja, de är nog nere mot Southall, men jag tror de hamnar i fight med någon. Ja, de skjuter hitåt alltså. Ja, det gör de. Jag ser inte var de är ens. Ja, jo, han är på huset, trasiga huset längst ner där borta alltså. Ja, där är två stycken. Ja. Fan. Ja, jag har en sån här extra rifle för att behöva alltså. Jävla burst. Bästa vapnet i hela spelet. Ja, den är så dålig. Alltså, den är så dålig. Ska vi försöka ta oss vidare? För jag tror inte det är nödvändigt så utmana dem. Nej, jag tror inte heller det. Vi försöker ta lite... Men du, jag har en chug-jug om du vill ha. Nej, men klart. Åh, du, någon huset där. Okej. Ja, han var ju inte taggad på oss alltså. Han bara, jag skiter i detta nu. Då har två pers. En är knockad. Snyggt. Han är uppe. Åh, jag är så låg. Han kommer. Nej, jag är inte avladdad! Han hoppar ner, eller nej? Han är ute på balkongen, ute på balkongen. Han sitter, han pikar. Fick du honom? Ja! Jäklar, vad snyggt man! Åh, gud. Ketball, alltså. Alltså, jävlar. Jag har bara dödat med raketer än så länge. Ja, det är proffsigt alltså, det är proffsigt. Jag tar chug-juggen nu. Ja, klunkar den så hårt. Ja, shit, nu hoppas att ingen kommer hit och bestämmer sig för att se hit då. Nej, saken är att de andra kommer ju när som helst säkert. Ja, du, jag hittade ett medkit där, så jag tar... Nice. Jag plockar den blåa, eller vill du ha den? Nej, kör den du. Jag kan köra bursen. Ja, det ligger en blå burst här med. Ja, okej, ja, men nice, jag tar den stället. Har du några raketer så jävla kan vi få grejer att hända alltså. Två stycken här, det kan vi verkligen. Jag droppar. Men alltså, jag förstår inte vart de flydde någonstans. För... Nej, jag fattar ingenting. Jag har ingen aning om de. Ser dem, tre sniper. De sitter på ett hus borta. Tre, han hoppade ner, 299.
Akta den sniper så att han är farlös. Han ser inte mig bakom trädet än. Två personer. Åh, han missade. Och där ja, de springer mot det trasiga huset, eller? Ja, precis. En är vid trasiga huset, så är det två. Ja, okej. Okay. Så att de är splittade. Jag tror, akta. Ja, du ser han som bygger där. Ja, han är jobbig. Alltså. Han vet att jag är här med två. Ja, träffar honom inte. Åh, han är ett HP, Arne. Ett skott till den, alltså. Jäklar, vilken legend du är, alltså. Han är död. Han har skott också, eller? Nej, han är kvar. Okej. Tror han såg de senaste... Han sitter bakom trädet. Eller bakom huset. Bakom huset, okej. Okay. Han är död. Oh, nice, snyggt jobbat. Alltså, vad skönt att få bort dem, på riktigt. Det är så här, man känner att de kan komma tillbaka när som helst och bara göra vår dag. Vill du ha sniper? Ja, gärna. Jag ska bara klunka det med lite snabbt, alltså. Ja, gör det. Tillbaka sina hälsan som de snodde innan. Jag tar gärna raketerna, alltså. Ja, jag droppar en liten mini-sköld också. Nice. Ja, du, kolla cirka. Ja, vi kommer ha mycket besök här så snart, alltså. Kommer komma grejer. Jäklar. Ja, kolla. Här är sniper, om du vill ha. Ja, jag plockade upp en semi, gjorde jag. Så att jag köper den istället, man. Kör på den då. Tack ändå. Ja, men vi klubbar för... Hur mycket trä och sånt har du? Jag har 400 trä. Okej. Okay. Alltså, vi båda har sniper. Vi har rätt okej material. Jag har en rocket launcher. Jag har rocket launcher. Hur mycket skott har du? På typ såhär sålt på effektivt. 112. 112. Behöver du? Jag har 126, så vi har inte jättemycket, men vi har så vi klarar oss. Det är nog mer sannolikt att de kommer från detta hållet. Precis. Och du, drick den här slurpen fram också. Få upp ditt HP igen. Woohoo! Se någon springa två pers east, långt bort alltså. Jag kör på denna först, slurp imorgon. Ja, gör det. Är det någon som står? Ja, det är det. 158. Han vill, träffa honom snyggt. Två pers, va? Ja, jag tror det. Jag bygger lite här nu. Ja, gör det. Jag bygger upp ett litet torn med. Så jag byggde mitt framför nyllet på dig. Ja, det är ingen fara, jag bygger min här. Ska bara... Du får komma in här och bygga färdigt. Ja, jag tar och bygger tornet där på sidan. Jäklar, de skjuter tillbaka, du. Ja, gör de alltså. Ja, de... Alltså, de ligger inte jättenice till, för att vara ärlig. En springer och en står kvar. Ja, du ser dem. Ja, de. Han fightas. Jaha, jag tror det var samma tid där, alltså. Nej, det är två stycken. Ja, okej. Åh, nej, han hade varit nice att träffa, alltså. Han är träffad lite med AR. Ja, okej. Alltså, vi kan ju försöka hålla dem borta här. Alltså, jag träffade skölden två gånger, 60 på. Det är någon bakom oss också, hörde jag. Close, eller? Nej, långt bak. Okej. Vad gör de? De bara springer där nere. HS-ar. Hade du någon location på den, eller? Jag tappar bort dem och skuld. De är... Du ser när de bygger. En är HS-ar av dem. Okej, okay. Han skjuter pilbågar på mig, alltså. Jag träffar honom med sniper. En ner 216 springer mot Pleasant Park, alltså. De fightas mot varandra med. Det är en två lag till. Och jäklar, det är mycket. Vi har bra läge här. Ja, det ser jag. Skulle man bara lära sig att träffa med sniper med. Ja. Jag träffade honom! Jäklar! Jag fick han! Nice! Stäck. Det är fint, alltså, det är fint. Det var för att du taggade han. Jag taggade honom sista sekund. Det är en bra teamwork, det är en bra teamwork. Det är en till där nere dock. Är det? Ja, nu kommer zonen, alltså. Ja, man vill ju ha looten där. Frågan är inte ifall den där snubben plockar upp. Ifall han kan ska vi låta honom springa in lite så kan vi... vänta, du är utanför zonen, alltså. Vi är med utanför, men kommer han springande så lär han vara låg. Jag tänkte bara hålla. Men vart är han, alltså? Han är ju fortfarande kvar utanför, eller? Ja, det måste han vara. Vad gör han för något? Han kommer idag. Han kanske inte vill att vi ska döda honom. Ja, men ska vi börja röra oss, eller? Ja, det måste vi nästan göra. Vad fan är han? Vad gör jag han? Vet inte.
Har han tagit large pack? Har han inte gjort det? Nej, det tror jag inte. Kanske bara sitta där och bara ha typ 7 medkits och 3 chug-jugs. Och bara, jag ska göra det där stormen liksom. Ja, det är ju det. Sitter han och tar en chug-jug så klarar han sig nog. Det gör de. Ja, då ska vi kolla här uppe på kanten. Berget fortfarande in i zonen. Skulle du kunna sätta oss här? Ja, det kan vi göra. Har du mycket material eller? 334 har jag. Ja, okej. Behöver du droppa det? Nej, jag har också 300, men det är lite för att göra en ny bas liksom. Ja, men vi tar bara varsitt torn då. Andra berget rätt över. Här alltså. Oh shit. Nu sorry, jag brukar bygga lite minitorn här bara. Oj, sorry. Ska jag bara... Jaha, oj, var det jag som åker i skenet i trappan? Nej, det var jag. Ja. Hallå, kom till den här sidan, va? Ja, jag försöker komma ut därifrån alltså. Ja, oh, nice. Nej! Hoppas det, hoppa. Såja. Fan, vi kan det här med att bygga, eller? Ja, skoja inte. Är det där? Ja. Fan, skulle byggt jämte dig kanske. Ja, nej, jag som plantade, vi borde byggt lite dubbeltorn, ja. Vi är utanför igen dock. Nej, det är oskönt. Det är riktigt oskönt. Kolla ifall du kan se någon som vi kan döda och ta deras grejer. Vi behöver loota någon, känner jag så. Oh, jävlar. Ja, den där fighten vi inte tar sen, tror jag inte. Nej. Det är ju de i tornet, va? Ja, det är det. Nej, jag tror bara vi kommer bli taggade och få smaka på skit. Jag tror du har helt rätt i det. Jag kan inte redigera några grejer. Jag trycker på G på inget händer. Stenålderstaktik. Ja. Easy way out. Ja, men verkligen. Åh, det är jobbigt. Har de bolt, va? Jag tror det, men de måste vara utanför mig, va? Oh, ja, de springer nu. En är skitlåg, 359. Ser jag som blir i zonet. Åh, har du... jäklar, du ger dig på alltså. Han är snyggt, mannen. Han har åkat, kompis. Kompis lös. Snyggt, mannen. Nu har vi lite loot här, Plockar vi så går vi vidare. Det ligger bolt här om du vill ha det. Nej, jag kör semi alltså, jag älskar det. Gå på det då. Det låg en lila bolt där nere uppe, ska jag. Nej fan, jag har det andra nu. Okej. Hunter rifle. Nice. Åh, träffade honom, 63. Snyggt. Sköt sönder lilla grejer, bara pratskott igenom. Men det är bra, vi har tagit... Okej, nu rör på sig. Alltså, vi kan downa en nu så får det... HSA. Åh, snyggt. Åh, vänta, vi är utanför. Försök ha ihjäl en av dem. En är taggad igen. Snyggt, mannen. Jag byggde mig bort till din bas och sitta bredvid så. Åh, downad! Åh, viktigt. Åh, han dog. Han dog, så de andra är inne i huset alltså. Ja, de sista måste vara inne någonstans här. Men ska vi bygga oss upp här och bara låta dem flytta fram här? För det är riskigt att ta fighten. Åh, han är close, han är på marknaden. Ja, en är southeast. Ja, då jag bygger lite torn så får jag lite översikt alltså. Jag vågar inte... Chansa. Nej, få en pump i facet liksom, någon som sitter utklädd som buske. Det var det tråkigt. En är bakom Cinderella Tower, eller vad fan man ska kalla det. Ja, det ser jag en sån bygger. Ja, det är mycket roligt, sa du. Jag har bara en kvar. Nej! Man vill ju att du ska ha 100. Ska jag mima? Har du... Jag har impulsgranater. Nej, det är ju riskigt, man. Det är riktigt riskigt. Du får inte lämna mig i sticken, alltså. du får klatscha sen ju. Nej, du skulle bara våga. Jag måste dra. Ja, det är klart. Den slutar ner, Åh, de där är... Nej, jag downar mig själv! Han har ihjäl mig. Klatsch eller kick? Nu är jag vill trycka på return to lobby. Gjorde du? Säg hur det går. Jag skjuter på honom, träffar honom två. Åh, akta griden. Hans ena polare där, jag mot den. Kom igen. 15 är sköld alltså, jag vet inte vad han gör. Kom igen då, pika polaren.
Åh, jag tog den mannen! Jag gjorde den! Jag skickar klippet sen. Åh, gör det! Jävlar vilken ljud! Nej, du är galning, alltså. Du drog iväg. Kissa på dig bara, jag tar in på grenade. Ja, men han fick ju in en grenade. Från grenade launchen in i min bas. Jag vet, alltså jag var så rädd att det sånt skulle träffa mig. Ja, det var ruskigt nära, alltså. Ja, jag är riktigt geggig, alltså. Det körde bra, Ludvig.